Hallå mina vänner och välkommen tillbaka till kanalen Mustachic. Det är jag som är Danne. Och idag ska vi titta på ett spel som jag fick skicka till mig. Jag rekommenderat. Folk sa, yo, du gillar Pokémon. Ja, så här. Och så sa de flesta gillar Roblox. Så jag bara, absolut. Coolt med Roblox. Det här är då Pokémon Roblox typ. Man kan säga så, något liknande. Lumion Legacy Veils of Shadow. Jag startade igång det tvätt förut bara för att se hur det ser ut. Och det verkar vara väldigt satsat robotspel. Och jag tänkte, det kan bli kul. Låt oss pröva. Ja, men det är fine. Det är fine. Yes. Jag är fine. Jag startade bara lite snabbt. Jag ville bara se vad dealen var. Sån är jag. All right. Nu kommer jag säga min muspekare också, men jag bryr mig inte. Det blir bra. Mitties Town. All right. Partymusik. I like it. Lumion Laboratory of Ro. Han läser, men det är fint. Det är fint. Okej. Det verkar lite satsat ändå. Det verkar. They look like dolls. Oh nej. Creepy crowd. Oh no, okej. Okay. Jag har faktiskt ingen aning om vad det handlar om, mer än att man har typ Pokémons. Så det är lite spännande. Mystisk text. Vad kan det betyda? BH7, ZI7. Oh nej. UH, UTH, I7. Fascinerande. Ja. Väldigt fascinerande måste jag säga. Oj. Här kom just in. En storm har kommit från ingenstans i sydöstra Roria. Meteorologer är helt förstummade av det här konstiga vädret som kom från ingenstans. Desto mer vi fortsätter att investigera, att kolla upp vad som har hänt, så kommer vi komma ut med mer information till allmänheten. Som vanligt, tune in. Ser man så? Kanal 6, bästa kanalen av alla. Det är vi som berättar de nyaste sakerna. Oh my god, vad spännande. Och det här är allt som jag sett i spelet. Nu kommer jag se min muspekare här. Men det är fint. Jag kanske tar bort den sen. Då kan du se hur mycket jag pekar. Okej, så här Danne boy. Kan jag pilla på saker? Ingenting. Älskling, kan du komma ner tvärt? Älskling. Ursäkta. Det var fel, men okej. Okay. Nice. Hallå, vadå älskling? Hej. Oh, där är du. Din pappa ringde för ett tag sedan. Han var på grävstället där när stormen kom. Och han sa att det är jätteintressant hänt med stendexten där. Han insisterar att du kommer hit för att han visar dig. Jag ser att du har använt din nya Lumi Watch. För att använda den så måste du trycka på den här knappen. Det laddar. Ser ni den laddar där? Det här Lumi Watch. Välkommen. Skriv in ditt namn. Det alltid blir väldigt fel. Danne. Ja, men jag heter Danne. Det är mitt namn. What's up? Rör dig i det. Nej, men Danne. Men gud, vad det här känns satsat. Jag har kört så mycket mer simplare Roblox-spel. Så här känns lite kul. Jag ska lära dig mer om din Lumina senare. Men nu måste jag gå. Kolla lite grann på Lumias och som i labbet. De är inte tränade än, så de skräms mycket. Så, ja, din pappa sa att du ska gå till grävstället, så var försiktig i värdet. Okej, jag har ingen paraply, morsan, men det är fine. Den text bakom mig står att jag ska gå till grävstället. The dig site. Jag vet inte vad vi översätter det till, men grävstället låter jättebra. Okej, kan jag zooma ut? Jag kan zooma ut lite grann. Okej, men vi går väl hitåt, antar jag. Vart är dig site? Här är det ljusare. Kan vi gå hitåt kanske? Oh no, dad. Jag kan springa. Pappa. Papsi. Där är Lumia Laboratory. Känns fel. Jag kan inte hoppa. Det är synd. Jag gillar att hoppa. Nej, men ursäkta. Grastork. Jag älskar verkligen regnet här. Wow, det där var spännande. Den gillar jag. Kan jag få den? Snälla? Kan jag snälla få den av dig? Men man kan inte... man kan ändra... jag trodde man inte kunde röra något. Vart är jag? Jag trodde man kunde röra skärmen, för det kunde man inte göra när man var i huset. Nämligen. Ja, men vi går väl kanske hit bort då. Det blir spännande. Det blir kul att se. Lumion Laboratory. Very cool.
Hello. Morsan! Är det morsan eller? Morsan! Här kan jag inte styra skärmen. Åh, kolla. Hej, hej. Och titta på de här unga Lumias och se till så att de inte är rädda nu i den här stormen. Din pappa letar efter Digsite. Du borde leta efter honom och se vad han vill ha. Oh my god! Kan jag få alla de här? Bort, ska jag igenom här? Nope. Hopp. Okej, okay, jisses. Det är ju nästan, det är ju riktigt åskväder. Det här är ju nästan läskigt. Okej, okay, men då får jag... Vart ska jag? Hitåt? Vart ska jag då? Jag går hitåt. Jag kan inte hoppa, men jag kan springa lite grann. Ah, det här. Det var lite svårt att se, men man ska kanske gå hitåt. Mitt is digsite. Okej, okay, det var ingen skylt, men det är fine. Det är fine. Oh no. Oh no. Det var rökt om en grej där. Okej, okay, det var inte så svårt att hitta. Det var typ två ställen att gå till, men det är fine. Oh, där är du, Danne. Ja, du fick meddelandet från din mamma. Oh, du skulle aldrig tro vad som har hänt. Ja, oh, först kom den här stormen från ingenstans. Och regnet kom också. Och det var jätte... Vi sprang in hit, tänkte vi. Och de här texterna, de rörde på sig, skulle du veta. Och alla bokstäver bara slängs omkring. Och det var helt galet. Jag vet att det låter galet, vilket det var. Men de här texterna matchar inte vad det stod här förut. Ja, oh, vad händer nu? Åh, oh. Oh, nej, de försvann till med texterna. Nani? Jag kan inte tro det. Hela stenen, den är borta. Allt vi har forskat på, det bara flög iväg. Det här är inte bra. Åh, nej, vi kan inte fortsätta översätta den nya texten ens. Åh, stentabletten verkar försvunnit i olika områden också. Jag tänker någon, eller något, måste vilja att vi inte läser det där. Någonting skyddar, eller ja, de vill inte vi ska läsa det i alla fall. Attans rackarns bananer. Vi måste få tag på alla bitarna för att kunna fortsätta studera dem. Det är konstigt. Regnet verkar också ha stoppat. Danne, vi måste gå in i laboratoriet och uppdatera din mamma om vad som har hänt här. Vi skyndar oss dit så fort du kan. Vi ses sen. Okej. Okay. Vad tycker du om min fina hatt för övrigt? Farsan. Men jag vill ha Pokémons. Eller Lumions. Jag vet inte. Whatever du kallar dem. Jag vill ha en liten rackare med mig. Hej då. Jag bara struntar i dem. Ni ser som dockor allihopa. Stopp och belägg. Stopp och pålägg. Hej då. Lumian Laboratory. Jag vill ha en sån där liten grej. Jag vill ha en liten kompanjon. Jag vill ha en liten kompis. Tjena. Och hej Danne. Jag är glad att du kom tillbaka i regnet. Hej kompis. Ja visst, absolut. Bra timing. Jag berättade just för din morsa som hände. Ja, det var länge sedan som du började studera den där stenen. Men ja, vad konstigt. Den agerar så konstigt just nu. Den mystiska stormen kommer fram. Det kan inte bara vara en slump. Det måste ju vara kopplat på något sätt. Så är det säkert. Jag tror att du har rätt. Strax efter texten förändrade stenen så bröts också små bitar och stack iväg i vinden. Vi har inte nog med tid att läsa den nya texten däremot. Men det försvann. Synd att de inte hade en kamera. Det tycker jag synd. De har datorer men inga kameror. Ja, du berättade för mig du översatte texten för länge sedan. Vad var det texten sa egentligen? Ja, det översattes typ kreaturernas hemligheter ligger inuti till den dagen de vaknar så kommer den igen. Men det är lite svårt och exakt, men något i den här stilen i alla fall. Ja, men jag hade önskat att jag kunde läsa den nya texten. Men jag har inte gjort det som sagt, så det var jättekonstigt. Kanske kunde ge mig en ledtråd vad det första med den betyder om jag fick en ledtråd på den nya. Whatever. Ja, så det var inte hållet fort. Nej, de har fått olika håll verkligen. Det är helt omöjligt att veta vart de tog vägen. Men såg du inte någonting subtilt, unik energi kom från de där stenarna? Ja, det är sant. Om man har rätt utrustning kan man säkert leta efter dem. Man gräver omkring olika ställen. Ja, men om du fine-tunar lite teknik som vi har så kan vi få det att funka kanske. Ja, men det kanske funkar. Om jag använder satelliten som vi har så kanske vi, som man har, så kanske vi kan få det att funka. Och söka efter på något, antar jag. Vill du använda min teknik? Alla mina grejer. Är det okej, eller? Ja, absolut. Ja, men det går bra. Jag vill se hur det här kopplas med Lumians, liksom. Det ska vara råspännande. Ja, tack så mycket.
Jag undrar, hur ska man kunna använda maskinen härifrån? Liksom, leta samman bitar samtidigt, det går inte att göra. Ja, det är en bra fråga. Titta inte på mig, jag tänker inte gå ut på field research. Jag är för gammal för sånt där. Det måste man vara ett kid för, liksom. Kanske Danne ska gå och leta för stenarna. Ja, men det skulle vara perfekt. Vilket äventyr det skulle vara för Danne. Han kanske lär sig mer om Lumio samtidigt. Det blir jättebra. Han kanske tar med sig en till och med. Vad tror du, Danne? Vill du hjälpa oss? Din mamma ger dig första Lumian om du vill. Ja, men absolut. Absolut. Jag vill. Snälla. Okej. Bra. Ja! Precis, då får jag. Vi ska visa dig. Får vi välja vilken vi vill? Det här är jättespännande. Att välja sin första är jättespeciellt. För de kommer med resten av livet. Så välj vilken du vill. Så berättar jag hur man slåss sen. Hej allihopa, kom hit. Ni kommer ihåg Danne, eller hur? Kom hit, var inte blyga. Jaha, det är jättemånga. Kolla fladdermusen, vilken haka. En av er är borta. Nej, men... Fevin! Ja, gott! Kom hit, Fevin. Oh my lord. Okej, Danne, väl vilken du vill. Okej. Så den där... Nej, det är flera åt det här hållet. Okej, så... Snow Cub. Det är en pack av Snow Cub kan få ner längs bergklippor. Då får nästan panik när de ibland kan ans folk få panik. Man tror att de är en snösked. Embit. Eldkaninen. Den här är väldigt populär i kalla områden för att den är så varm. Iglit. Det är en örn verkligen. Vad roligt. Det är lite som en griffin lite grann. Den här är väldigt modig och den använder blindande ljus och stark klor för att förvara sina bon. Dribble! Ja, det här är vatten. Det är bra. V-Volt, Electric, vi får verkligen vad som helst. Vambat! Åh, oh, vad lord, den tycker jag är fantastisk. Och sen här. Vambine. Ja, den, vi kör. Vill du ha Vambine? Ja. Jag ska döpa den till Susi. Är Susi bra? Ja, Susi. Susi, du fick vara med. Awesome. För vi battlar ska jag berätta några saker. Lumians är kompanjoner till tränare. När du battlar kommer du och din Lumian arbeta tillsammans för att göra en strategi för att besegra din motståndare. Det kommer att möta flera andra Lumians och tränare under din resa som kommer att slåss mot dig. Och då kan man då är det först vinna eller försvinna som gäller. Jajamän, nu kör vi! Oh my god! Mamma vill battla! Ja, morsan! Kom igen, Susi, kör! Okej, för nu ska jag förklara det här. Du såg din Lumi Watch. Du ser livet där. Det var ju as. Snyggt ändå, okej. Det här var ju lite avancerat, måste jag säga. Okej, vi måste battla. Jag är med. Jag förstår. Oh, det är 4 options. I get it. Det är väldigt... Ja, men fight. Oh! Okej. Men jag vill använda pedal plummel. Det är neråt visserligen. Det kanske inte är så bra. Då använder jag palms. Nani? Ursäkta, pounce! Haha! I fight. Jag tar growl. Stopp och belägg! Au. Så. Sänk min attack. Men den där är inte så bra. Vi gör den ändå. Jag prövar. Brance. Brace? Kanske står i fri. Inte vankt än där. It's not very effective. Oh no, pounce. Men sluta med din strike. Du har inte så mycket energi kvar däremot. Det är bra för mig, tror jag. Pounce. Pause. Brace. Okej. Okay. Din defense ökar, men det är fine. Critical hit! Let's go! Kabunga! 57 experience points. Jag level up. Very cool. Bra jobbat, älskling.
240 spänn! Veckopeng, väldigt stor 40 veckopeng. Det var jättebra battle. Du och din Lumion kommer säkert gå jättebra för när vi går tillsammans. Åh, nu är min gear uppe. Det gick råfort, men nu funkar det. Maskinen kommer att visa signaler och så. Oh my god, det är likadant! Det är kopia där borta som ligger och sover. Oh my god! Very cute. Very cute. Kan du titta, det fick faktiskt signaler till den närmsta stenen i Gale Forest. Det är inte så långt härifrån. Bara efter Chesma Town. Ja, ah, Chesma Town är den som är ett ifrån oss. Det går efter Route 1. Oh my lord. Okej. Okay. Du måste resa till Gale Forest och se om du kan få tag på första biten. Så kommer tillbaka hit. Din mamma och jag kommer prata med dig på Lumi Watch. Just det är bra teknologi. Asbra. Okej, okay. Ta den här också. Closet key! Ja, det är nyckeln till dörren i baksidan av labbet. Bakom dörren finns en closet med lite items som jag tror du kommer behöva. Ja. Okej. Okay. Yes, jättebra. Tack. Ursäkta. Oh my god, it's the same! Jag ska gå in här. Jag ska kolla. Det är saker. De sa att det var mina. Den ska jag. Han sparkar på den. Vi hittar 5 stycken small meds. Okej. Okay. Bonk. Oh my god. Capture discs. Yes. Yes. Fånga allihop. Yeah. Fånga allihop. Yeah. Kom igen, Susie. Nu kör vi. Okej, okay, nu så här. Kan jag check. Åh nej, du är mungig bra. Kan jag klappa dig? Susie vet inte vad han tror om dig riktigt. Men jag är as nice. Kan du inte vara min bro? Hej. Och en dag så ska jag verkligen bara ta min Lumion för labbet. Jag vet inte om jag är redo. Men en dag ska jag göra det. Det kommer bli as bananas. Okej. Okay. Mitt... Jag tror att det där är riktiga spelare. Jag är på Fremons server, inser jag just nu, så att... Okej, okay, så... Det här är... Okej, okay, coolt, nice. Någon ringer dig på din Lomi Watch. Hej Danne, det är mamma. För att gå till Route 1 ska jag förklara någonting. Det är nyckeln jag gav till öppna klosterlabben, så finns det saker där du borde verkligen ta. Capture disk bland annat är jättebra, så du kan om du vill fånga Lumians. De poppar upp var som helst i gräs. Om du möter den här battles så ska du använda en capture disk. Först måste du göra den svagare däremot. Oh my god, it is precis like Pokémon. Very cool. Very epic. Okej. Okay. Finns någon här i? Route 1. Hello. Oh my god! Ja, det är en toilet! Kör! Pedal pommel! Åh, den är weaked! Gnå! Paus. Nu kör jag en liten pounce. Det var pounce. Nej! Twillat! Jag vill ha den! This is so sad. Där borta är någonting jag kan förmodligen inte öppna än. Men jag tänker ändå gå och kolla det. För jag vill ändå battla! En twiddle! Twiddly! Du, twiddle. Vet du vad twiddle? Pounce. Det är vad du förtjänar. Bonk. Alltså det... Vi prövar en disk, tror jag. Ace. Åh. Vad kan jag köpa för Robux? Ska jag köpa en som har 100%? Na. Nej! Inte så närheten. Åh, slösa är jag nu. Det var ju trist. Men om jag gör en pounce nu då. Om du inte dör skulle det vara epic. This is so sad. This is so sad. Ja, du. Nu är du högre level här, va? Kan det vara så att jag kan slå 2 gånger med en pounce? Eller kommer du bli ägd? Vi prövar. Pounce! Att
det blir fortfarande gult alltså. Hur kan du, varför, vadå den andra har lika mycket defense? Kom igen. Pounce. This is so sad. Kan det stå det här någonting? De här grejerna är i vägen. Och det finns inget sätt att komma förbi här. Nej. Jag hopp. Jag får en andra istället. Där är det! Tvilat! Du, nu är du level 4. Kan jag inte döda dig med? Det här har varit epic. Jag vill faktiskt ha dig. Dwaddle. Defense ner. Pounce. Let's go. Måste bli rött nu då. Yes! Kom igen! Jag säger item. Och så använder vi en capture disk. Let's go. Kom igen! Håll tummarna med mig nu! Åh, vi fångar den! Epic. Vill du nicknamea den? Jag vill nicknamea den. Jag ska döpa den till Linkan. Eller inte Linkan, ska jag lägga till Länkan. Är Länkan bra? Länkan är jättebra. Jag fick med XP, det också man fångar den. Nice. Jag lär mig stretch, det är bra det. Men du kommer inte fram massa information från den där nu då? Lumia. Hyper och sluggish. Känns som en bra kombination, absolut. Men om jag får, kan jag få läsa om just den då? Nej, just det. Nej, okej, jag tyckte jag fäknade. Whatever, okej. Okay. Jag skulle gärna vilja ha en liten fågel också, faktiskt. Det här var epic. Kan vi fånga fågel? Där har vi den! Let's go! Okej, okay. Så... Jag vet inte vad stretch gör. Det står inte, så vi prövar. Stretch! Speed Rose. Det ger ju ingenting. Defense down. Vad är det andra? Okej, men vi gör väl... Pedal Plummel. Let's go. Alltså. Au! Nu prövar jag. Nu jag kör. Jag kör bara. Don't care. Kom igen, det går. Det ska gå. Ja, jävla, kolla vad bra. Det var ju awesome. Vi ska döpa den till Kent. Jajamän. Det är Kenta. Ja, det är bra Kenta. Nu måste vi heala här nu då. Hur gör vi det då? Om jag går in här. Items kanske går i pre. Medicin. Juice. Och Sussi. Yes! Och Länkan. Ljus. Länkan! Och en på Kent. Jajamän. Det är bra. Vi ska ändra ordning. Jag tror inte, jag vet inte tusen om de har XP share här. Det tror jag inte. Så vi ska, Kent ska ut. Hur ändrar man ordning? Ja, man kan bara dra då. Wow. Klint. All right. Kent! Nej, Kent! Why don't you love me? Hej, vill du battla? Mina Lumia, så jag kom hit och tränar nästan varje dag. Oj, jag vill battla. Du kommer möta Kent, så du har inte en chans, Jeremy. Du, Länkan. Det där är en dålig... Det är en dålig Pokémon. Du är minne mycket bättre. Jag tror att vi kör en peck. Ah, det var inte så bra faktiskt. Aj. Okej, men stare. Det minskar väl, vad var defense på det va? Melee defense. Jajamän, vadå melee defense? Det finns ingen special defense här alltså. Okej, men tar vi en pounce. Let's go. Jajamän! Kom igen Kent! Nej, det är ingen sånt där. Kom igen nu Kent, för tusan! Jajamän! Kentan! Ja, det är bra. Jajamän. Som en skrift. Kent kommer... Jag skriver det... Katon! Ja, det är en ny, men jag tror det är lugnt.
Cathorn kanske i och för sig. Oh my lord. Det där är en bug. Kolla, man fick till med direkt den här lilla. Det där vill jag ha. Det där var ju ascool. Haha, supereffektiv. Gnå. No, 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 no. Bra, det gjorde lite ont till och med. No, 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 no. Jajamän. Cathorn. Det här jag ville ha, det var epic. Wow, very cool. Kent, levla upp. Så bra. Oh, jag måste träna mer alltså. Jajamän, 72 spänn. Vi byter ordning på de här tror jag. Jag tror Kent, nu är det Länkan som ska levla upp lite grann. Jajamän. Kan vi få möta sån där insekt? Den tycker jag var ascool. Vill du battle också? Oh my god! Kan det vara... Nej. Det är Twittle. Det är en Twittle. Länkan, du vet vad du ska göra. Kan jag få se vad de gör? Vadå rest? Nej. Dweedle. Jajamän. Melee defense ner. Stare. Melee defense är samma. Nej. Han stirrar på mig och jag bara... Nej. Det går. Ja, det är bra. Gör det igen. Yes! Åh, oh, bra! För då kommer jag kunna slå han nu utan att jag blir slagen. Very cool. Epic! Very cool. 10x fick upp på levelet. Det gjorde jag inte. Det var långt ifrån. Du, vill du battla? Åh, jag tog upp mina Lubias och ville bara battla lite grann. Okej, han ska battla. Let's go. Det är Daniel! Nani? Det är Daniel! What? Hur stor är chansen att jag möter en tränare som faktiskt heter Daniel? Okej, okay, ja, absolut. Oj. Very cool. Vad ska du kopiera mig nu också? Jaha. Fan vad snabb. Han gör samma sak igen. Ja, men du vet, jag gnager mig fram. Gnag! Jajamän! En till. Kom igen. Okej, okay, det är bra. Ingen minus någonting här. Det är bara att köra. Gnå och posting. Aj. Au. Bra. All right. Det är lugnt. Det är lugnt. Länkan. Åh, du ska tränas alltså. Ja, ska tränas. Det är bra, Danne. Det är bra, Danne. Jag tror vi tar fram nu slutiska levelet igen. De måste healas lite grann. Om inte bättre som där insekt här, det har varit bananas. Du, vill du battla? Vad min pappa säger att det är kul att vara med Lomias alltså. Jag gav samma röst till henne, men det är fine. Shana! Twiddle! No. Level 3, det är lägre än det man kan fånga. Ja, men det är fine. Vi kör en pounce på det här. Let's go pounce! Yes! Susie, for the win! Så winning. Very cool. Cathorn. Gratis till, det är gratis till Kent. Det är Switch. Jajamän. Ja, det ligger sig kvar där bak. Nej, det är bra, Kent. Du, så här är det. I know your weakness, okej? Okay? Cathorn. Ah. Bug bite. No. Drainer är HP. No. Not okay. Not very cool. Ajemen. XP. Gratis XP till Kent. Kenta. Ja. Morsan blir orolig. Jag förlorar så mycket. Ja, det ska jag också bli om mitt barn förlorar så mycket. Nu ska vi gå. Yes! Okej, Cathorn. Kan jag slå på den utan att den dör? Den är minus, så kanske. Vi prövar. Ja, det är bra. Jag känner till sån. Bug bite. Kan du inte göra det, är du snäll? Ja. Okej. Okay. Jag vill inte... Jag vill att jag ska ner på rött nu, va? Men det gör den inte. Men den måste... När den, så här, om inte jag bug bite igen. Så vi kan faktiskt använda... Den här. Tror jag. Yes! Jag blev simlig nu där. Jag bara, det är bra. Det är bra. Vill du ha ett nickname? Jajamän. April O'Neil. Stavs det så? Neil.
April O'Neil. Det spelar ingen roll. April. Wow. Vad tog det bort April? Får man inte heta April? Va? Jaha. Turtles. Turtles. Är Turtles bra? Ja. April O'Neil. Så det är jag. Don't judge me. Oh my god. Och den tvilat. Du tvilat. Vet du vad? Du ska få smaka på en pounce, tror jag. Den här har jag redan. Don't care. I don't care. Ursäkta mig. Don't care här. Pedal pommel. Don't care. Jajamän. Critical hit. Snyggt. Det är bra, Susi. Susi är ändå en bro. Yeah! Very nice. Very cool. Just det här. Jag klickar den här. Får vi se vad vi får. Ooh! 2000 capture discs. Yeah! All right. Just det. Vad jag går förbi. Jag vet inte med massa. Ja, stopp på mig. Det är bra. Epic. Okej, okay, snyggt. Hörrni, då gör vi så här. Kul grej. Jag tycker faktiskt det här blev ganska inne i det här spelet. Förvånansvärt kul Pokémon-ish-spel. Ganska roligt. Jag blev ganska inne i det här, måste jag säga också. Så att vill ni se mer av det här spelet, så skriv ner i kommentarerna. Så gör jag det, absolut. Jag kommer förmodligen spela in en episod till direkt. Nu direkt in på. För att jag brukar få spela in 2 eller 3 episoder på någonting när jag är taggad. Så får ni se vad ni tycker. Jag tycker i alla fall att det är lite spännande. Och så är det ett gratis spel. Jag lämnar också en länk ner i informationen ifall ni vill testa det själv. Så det är bara att ni kör. Rocka loss. Vilken är er favorit Pokémon? Skriv era namn här ner också. Skriv några random namn. Era namn. Jag stavar dem jättekonstigt, men det blir kul. Det spelar ingen roll. Skriv massa namn. Skriv era namn. Skriv något roligt namn. Och då kanske jag tar det på random. Det blir jättekul. Jag som i Pokémon-serien, fast lite mer slarvigt kanske, men det blir kul. Följ mig gärna på twitch.tv/TheLegendDanne eller TheLegendDanne på YouTube eller Instagram. Finns överallt. Good times. Och så hörs vi. Ha det bra nytt nästa gång. Det är jag som är ändå. Hej då!